Hej igen, tack för senast. Jättetrevligt att få vara här och tack till Folkbildningsrådet än en gång för både lokal och mycket arrangemang. Jag tyckte det var så roligt när ordet började gå runt här, att det första ordet som kom blev stolt. För det var precis det som satt och ringde i mitt huvud redan innan den här rundan gjordes. Jag är jättestolt över att få vara huvudman eller huvudmamma som man kanske kan säga. För folkbildningen, och jag är jättestolt över att vi har kommit så här långt. Den här veckan har vi verkligen inte bara jobbat folkbildning, vi har levt folkbildning. Det har varit väldigt intensivt, men vi har också verkligen ett utkast i proposition som vi jobbar med just nu, som är liksom fullständigt. Och jag vill passa på att tacka Mia och Marie som har lagt ner, ja, de har jobbat stort sett dygnet runt den här veckan och gjort det jättebra. Jag vill säga några ord om var vi befinner oss nu och om förutsättningarna för arbetet. Det är jätteviktigt för oss att få in synpunkter som underlag i de här delarna som inte är missbehandlade, särskilt om mål och syfte. Och det finns både en formell aspekt i det att vi ska ha underlag när vi går till riksdagen och lägger fram ett förslag. Men det är ju ännu viktigare för oss att vi verkligen får höra vad ni tycker. Det ska inte bara vara regeringens folkbildningsproposition, det ska vara er proposition också. Så att det väger ännu tyngre. Och det som ni sa förra gången, det har vi verkligen tagit in i arbetet. Vi har jobbat med formuleringarna för att fånga in det. Det var jätteviktiga, kloka synpunkter. Och det är samma sak med det som sägs här idag, att det ligger till grund för det som vi sen formulerar. Så att vi har alltså på så sätt skaffar vi in underlag för själva skrivandet. Nu är vi i ett skede när det här utkastet kommer att diskuteras mellan alla departement, och det är också ett stort arbete, många som ska tycka till, och det betyder att vi i det här läget vill vi inte dela ut skriftliga utkast, för att det är helt enkelt inte klart än, utan förhandlingar och diskussioner pågår. Och vi kommer att visa var vi så att säga ligger, men vi delar inte ut av det skälet. För att vi måste också respektera den interna beredningsprocessen. Så att säga, ingenting är klart förrän det är klart. Mycket kan hända, men vi har kommit väldigt lång bit på väg. Vi är i ett bra läge och vi är också i ett läge där det är väldigt bra att få knyta åter till er och höra vad ni tycker om det som vi kan säga just nu. Så att med det vill jag återigen tacka er för att ni är här och hoppas att det blir en bra diskussion idag. Ja, precis som Anna-Karin sa då, så kommer vi ju idag att delge er det som vi kan delge er och vara så transparenta som vi har möjlighet att vara. Vi tänkte att vi skulle egentligen gå igenom det som skulle kunna bli rubriker till olika avsnitt i propositionen. Förra gången så vet jag att det av naturliga skäl kom upp att ja, men om verksamhetsområdena försvinner, det är viktigt att det här och det här, att det står någonting någonstans om de här frågorna. Och i och med att vi nu kommer gå igenom, bara väldigt kort visa ungefär vilka rubriker vi kommer ha och så. Kommer ni kunna se förhoppningsvis var möjligen sådana frågor kommer att tas upp och behandlas. Jag kommer inte kunna berätta under vilka rubriker som det kommer finnas förslag eller regeringens bedömningar i olika frågor. Men ni känner ju till de här huvudförslagen som vi diskuterade förra gången och sådär. Och så kommer jag avsluta min genomgång här med att då visa det som vi har som nytt förslag på målformulering. Börjar vi med ett kapitel som kallas för en utvecklad folkbildningspolitik. Där vi försöker beskriva hur folkbildningens politiken kring folkbildningen har sett ut. Och sen folkbildningens egen särart. Den pedagogik som ni själva slog vakt om då förra gången. Viktigt att den synliggörs. Lärandemiljön.
Och det är också i det här kapitlet som förslag om mål formuleras och skälen för regeringens förslag redovisas. Jag ska säga att i de här förslagen också ser vår avsikt att också synliggöra, givetvis så synliggör man ju alltid vad remissinstanserna har tyckt om ett förslag ifrån utredningen. Men vi kommer också att nämna vad som har kommit upp under hearingens diskussioner. Så att det kommer synliggöras, inte från specifika aktörer givetvis, men det här samtalades det om på den här hearingen. Det statliga bidraget till folkbildningen är något annat vi tar upp. Och där är det egentligen då en teknisk redovisning kring hur upphävandet av verksamhetsområdena kan se ut. Och även då förslag om ändring i syfte nummer 2. Och det kommer jag också visa det som vi har just idag som ett förslag utifrån vår förra diskussion. Sen kommer det här, nya modellen för utvärderingen. Förslag om den oberoende statliga utvärderingen. Vilka eventuella ansvariga myndigheter då som kommer vara med i det här. Vilka metoder de bör använda sig av. Vilket tidsintervall som bör gälla. Och folkbildningens råd i både utvärdering och uppföljning. Det här pratade vi ganska mycket om förra gången också. Sen har vi ett kapitel som vi tänkte, det är viktigt att visa just det här engagemangets olika former. Det finns ju så många arenor och former och uttryckssätt för folkbildningen. Och några av dem som vi funderar på att ta upp är då demokrati, mänskliga rättigheter, civila samhället, kulturens arena och jämställdhet. Och där handlar det ju både om att beskriva hur det ser ut. Som ni förstår kan man inte göra det fullödigt och komplett. Men i alla fall benämna det känns väldigt viktigt. Och om det finns möjligen något inom någon arena här där man skulle kunna göra något ytterligare. Tolkutbildningarna tar vi upp. Det handlar då både om teckenspråkstolkutbildningen och kontakttolkutbildningen. Både en beskrivning av hur det ser ut idag, utmaningar för de här utbildningarna tas upp. Forskningen får ett eget avsnitt. Och egentligen så är det en uppdatering, ett beskrivande kapitel. En uppdatering av vad som har hänt sedan den förra propositionen 2006. Och avslutningsvis, folkbildningen ur ett internationellt perspektiv. Och det är ju organisationer och organ som ni känner till väl, som vi bara beskriver där ni är aktiva. Ja, är vi redo då för det här med målet? En cliffhanger. Det här var vad vi sa förra gången. Som ni hade synpunkter på. Jag ville bara påminna om det först innan vi kommer till nästa. Då sa vi så här, folkbildningen ska ge alla möjlighet att genom stärkta kunskaper forma och utveckla sina liv. Statsbidraget till folkbildningen ska syfta till att. Och sen så hade vi ju hängt på syftena. Och vi kom fram till, det var vi överens om, att det fanns plus och minus med det. Och vi är ju alla överens om att syftena ska finnas, så det är ju mer liksom formen, om de skulle finnas här eller bara på ett ställe eller på båda ställen, om det skulle vara med i målet. Vi tog till oss det som Maria precis beskrev, att ni tyckte att det var lite för individfokuserat, att målet inte speglade folkbildningens verksamhet på ett fullgott sätt. Nu är det ju så här att mål för folkbildningspolitiken, som inte är ett mål för själva folkbildningen, måste ju egentligen inte spegla folkbildningens verksamhet. Men det är ju bra om folkbildningens aktörer känner igen sig i det här och att politiken känner igen sig i den verksamhet som också bedrivs. Så att vi tog till oss, tror jag, alla era synpunkter och föreslår nu följande.
Folkbildningen ska ge alla möjlighet att tillsammans med andra öka sin kunskap och bildning för personlig utveckling och delaktighet i samhället. Och då, bara för att kommentera några delar. Alla är viktigt att det fortfarande finns med. Jag läste på ordentligt, den har vi läst ordentligt innan, Vägval och vilja, men senast igår kväll, och där ni själva verkligen, verkligen trycker på det här att folkbildningen ska vara tillgänglig för alla. Och när det handlar om tillsammans med andra var ju någonting som ni tog upp, att det är väldigt viktigt att just den metodiken som folkbildningen utmärker sig för ska vara synliggjort i det här målet. Och sen kommer vi till det här med kunskap och bildning. Bildning, givetvis ett viktigt ord för er. När jag tittar på era egna skrivningar i Vägval och vilja till exempel, så stoppar ni faktiskt själva väldigt ofta ihop kunskap och bildning i samma begrepp. Och jag tror att politiskt är det också viktigt att ha med både kunskap och bildning i det här sammanhanget. Inga motsättning, men att benämna båda begreppen där. Sen kommer då personlig utveckling, det hade vi ju lite tidigare, det har vi behållit. Och delaktighet i samhället som också vi uppfattade var viktigt för er att ta med. Och då vill vi under en liten stund här öppna upp för ett samtal. Om det är så att ni tycker att vi har glömt något, om ni tycker att det är bra eller dåligt. Om ni har någonting som ni vill fråga om kring det här. Nu har ni bara fått det rätt så här såklart, men spontana reaktioner på detta. Jag vill gärna säga att jag tycker, som har följt det här mer från kontorssidan. Jag som har följt det här från mitt kontor. Jag måste stå hela vägen där. Jag som mest har följt det här från mitt kontor kan ändå säga att det på alla punkter har blivit bättre. Det är ju ett så mycket bättre mål än det vi kommer först. Så stort tack till er, och vad bra det är med hearings och dialog. Och sen kan ni säkert hjälpa oss att få det ännu bättre. Men det är klart att nu, det här skulle jag med stolthet lägga fram. Och hela det här samtalet ska vi också understryka förs ju i en process där vi... Vi är fyra partier som har en regering ihop, och vi är ett antal departement som alla ska med ha sina synpunkter på det här. Det finns inga stora meningsskiljaktigheter om det här, så att vi har förutser inga stora fighter. Men jag vill ändå hela tiden av respekt för mina samarbetspartner i regeringen också understryka att det här är ett arbetsmaterial som vi nu tittar på tillsammans. Men jag ställer mig väldigt positiv till det här målet. Med syftet. Då hade vi en diskussion förra gången som handlade om, ni gick ut i era grupper och diskuterade om det fanns ett alternativ till ordet fler. Det var det som nämndes i folkbildningsutredningen, och det var därför vi tog avstamp i det. Ni kom med många kloka förslag och alternativ. Ni kom också med alternativ att ändra i några andra syften. Vi har gått igenom det här noggrant, hur man skulle kunna göra. Och vi fastnar ändå för en ökad mångfald. Och i de texter som omgärdar det här givetvis så beskrivs det ju vad vi menar med det här. Och där menar vi ju samma sak, det gick vi igenom förra gången. Och vi menar, vi kommer med väldigt tydliga skrivningar om att det inte då handlar i första hand om kvantitet utan om deltagarna och att nå fler deltagargrupper, som är ett ord vi gärna undviker. Men vi diskuterade det här ganska mycket förra gången, och jag tror att vi är överens i det här.